Efter filmen möts gruppen för att sammanfatta hur det varit att gå ut i tv med det allra innersta. Va? Den här stackars vitklippan blivit lite vissen. Det var den inte när jag plockade. Det var väldigt ljus och levande. Den verkligen levde. Det var jag. Lilla innersta. Kanske berättat för någon eller ett par människor om vad de har betytt för dig. Allt detta för att du ska ha en möjlighet att dö mera ren. Utan en massa oavslutade trådar. Både för dig och för andra människor. Och i perspektivet av döden så blir man ganska vis om vad som är viktigt och vad som inte är så viktigt. Föreställ dig nu att du ligger där i din säng och har gjort detta som är viktigt och helt för dig. Och du närmar dig mer och mer den tiden när du faktiskt ska dö. Föreställ dig att när du närmar dig ditt sista dygn så finns de människor hos dig som du önskar ska finnas där. Så gör dig en bild av hur det är att du ligger där i sängen och de människorna finns hos dig. Jag är väldigt tacksam mot liv, mot allt, både roliga och tråkiga grejer, liksom varje skede i livet har, när det sen väl är över, givit mig en erfarenhet som jag är tacksam för. Sen klart att jag grät till tårflod när jag skrev ett avskedsbrev till min dotter, va?
Så att det är klart att det finns. Man vill ju leva också. Men jag tycker att jag lever. Vad hemskt jobbigt. Och ett brev blev inte skrivet med två rader på. Du har chans att fortsätta? Ja, jag är tvungen att göra det. Jag känner ju det på mig också att göra. Det ligger ju mycket i framlevnadens möjligheter att sortera, att orka med. Det ligger ju lite i hela det här, mina bekymmer att det här att skiljas ordentligt och att ta sken. Så att det är jag tvungen att göra. Det gick inte att skriva helt enkelt. Märk efter vad du vill säga eller visa dem. Jag får också ha några ord på vägen till dem. När vi skulle föreställa oss att våra närmaste var hos oss i själva, omkring själva döden, att jag kände mycket starkt. Nej, jag vill dö ensam. Att när mina närmaste kom till mig, att jag kände, där ligger jag och vet att dö. Och jag måste resa mig och få lugna dem ner. För att de inte ska känna så stark sorg. Och jag tänkte, nej, det ställer jag inte upp på. Alltså. Ja, det var kraftigt. Och jag tyckte inte om det. Alltså, men det är faktiskt sådant. Alltså. De här... Alltid att känna krav på att leva upp till... Ha ansvar för andras mående. Och även i dödsögonblicket. Där, alltså. Det var bara för mycket. Alltså. Det här brevet är skrivet till en väldigt nära person till mig som inte har tagit tillvara på sina resurser och sin begåvning. Och det är någonting som jag känner att jag inte har gjort själv. Och det främsta liksom, eller en utav det främsta skälet till att jag inte har gjort det är osäkerhet alltså, och rädsla och känsla av att vara utsatt och oskyddad alltså och utan hjälp om jag skulle behövt hjälp. Ja, jag sprang ensam och jag hade behövt hjälp så jag har aldrig haft någon hjälp helt enkelt. Jag har aldrig haft någon hjälp liksom när det har känts att jag har behövt hjälp. Och det har satt väldigt djupa sår i mig alltså faktiskt. Det är lätt att säga att jag tycker inte att jag har blivit sedd överhuvudtaget. Jag kan alltså inte komma på när jag har blivit sedd ens gång. Och det känns lätt. Och det känns svårt att liksom verkligen koncentrera mig liksom på då när har jag blivit sedd. Alltså det
Det kan jag faktiskt inte komma på. Jag kan inte komma ihåg någon gång. Alltså, när, nu tänker jag på min barndom. Ja, alltså. Ja. Eller som jag tänkte, som också tänkte på i igår också. Det är att jag, liksom, jag kan heller inte komma på en enda gång. Alltså inte en enda gång som jag kan komma på att jag liksom hemma vid har hört att det här har gjort jäkligt bra, Gunnar. Det har jag aldrig hört alltså. Aldrig hört det, någonsin. Mm. Och det är också mycket sorg i det här alltså, känner jag. Både runt omkring och om vi skulle i rummet här försöka ge någon bild här så du får bevittna, så att säga. Som vuxen bevittna någonting av den här tiden. Mm. Vad ser du för bild som skulle kunna hjälpa dig? Du menar typ en sån här händelse då, eller? Ja, en situation eller upprepad känsla. Ja, en gång till exempel då, så sjöng jag en låt, spelade gitarr och sjöng en låt för en kvinna då, i en församling på 25 killar och två tjejer och sånt där. Eller jag kan vi ta första gången jag stod på scen, för det kommer jag ihåg, alltså, väldigt tydligt. Mm. Det är också sån här vedervärdig. Det kan vi också ta. Hur det var? Ja. Mm. Du kan bara liksom låtsas att du sjunger bara med munnen. Och liksom du vet vad du gör. Du står inte liksom så här och är borta. Utan liksom det är bara att göra det du ska göra. Alltså. Det enda är att du sjunger ensam just nu. Alltså. Ja. Mm. Just nu. Din röst. Ja, det är precis. Det är du som sjunger alltså, just nu. Mm. Och det andra är mer ett komp. Så det hänger ju på. Så det hänger på dig, va? Att du tagit att ni kan köra ut den här låten. Per-Ola har astma så han kan inte ta vid som du blåser. Benga sjunger inte en ton. Så det hänger på dig? Ja, det gör det ju. Titta på det hela. På det. Med den kärlen. Ja. Det hänger på dig. Ja. Och du är rädd. Och 13 år. Ja. Och hela den här väggen. Ja. Känn. Gå in och känn med honom. Ja, vi kan göra det härifrån. Mm. Det är med känner du för honom just nu? Ja, jag ser att han har vilket jävla mod alltså. Mm. Det ser jag. Mm. Ja, men de andra klarar sig rätt gott liksom. Ja, men det är liksom läggs av och liras rätt vad det är. Liksom, det åker ut en sladd, va? Men liksom, det märks inte lika mycket som honom. jag känner verkligen hur utsatt du är. Mm. Att du har liksom inga flyktvägar, va? Alls. Du liksom har blivit placerad, det här är liksom din enda chans att få vara med, va? Det här är din enda chans att få vara med på Per-Ola vägen egentligen. Det är den plats som egentligen har blivit över, va? Lite grann. Som ingen vågar ta. Nej, som ingen vågar ta eller vill ta. Jag undrar hur det skulle vara, Gunnar, att du byter plats och går in och känner på det här. Mm. När du är 13 år. Din enda möjlighet att få vara med. Mm. Det är svårt att känna som 13 år faktiskt. Jag måste försöka. Ge det lite tid. Det känns nästan som att man vill stå på knä. Alltså. Ni gör det. Nu känner jag. Jag var så jävla liten. Mm. Jag känner sorg alltså. Och otrygghet också. Mm. Så det hänger på din prestation om du får med. Mm.
Mm. På något sätt? Ja, på något sätt gör det. Funderar jag på en sak, om du kunde stå kvar så här som du gör nu och tillåta dig så mycket du nu förmår och orkar att vara där. Mm. Du glider ut och in, det förstår jag, för det är smärtsamt att vara här. Pröva. Mm. Och att ni andra kan gå fram och ge era reaktioner. Vad känner ni? Jag känner också att det här egentligen, det här med att vara utputtad, och det känner jag liksom att det är inte bara här alltså, som är utputtad, utan det är även hemma faktiskt som är utputtad. Va? Då känner jag till exempel att mamma här, Per-Ola, puttar ut mig, liksom, det fixar du. Va? Mm. Det kan du så bra, så liksom. Ja. Och det kan gälla vad som helst, va? Det kan gälla liksom... Så du utputtar med att det kan du så bra? Ja, just det. Just det. Det är och så iväg. Det är så bra, så. Liksom. Besvärar inte mig. Ja, nej, det är... Du är ett offer. Jo, det är lite grann så jag känner mig. Alltså, det är alls bra. Sällan när du har händerna bakom och blottar, så det är liksom... Det är blåtet offer, det är avrätt det handlar om. Ja, det känns som det alltså. Det är inte en avstraffning, men ett offer som du ska offras för. Mm. Det kommer väldigt starkt. Mm. Jo, det är ungefär så jag känner. Ett offer. Och vad... Hur berör det dig, Carl? Vad känner du? Ja... Vill du säga till Gunnar? Ja, jag vill vara med dig. Jag vill inte att du ska stå där ensam. Ja, det känns ju väldigt bra. Mm. Jag har aldrig någonsin, De borde ha aldrig hört förut. Jag har aldrig känt den här klappen på axeln någonsin. Alltså. Nu, när jag är 13 år. Mm. Jag skulle gärna önska att kunna göra mer, men det enda jag vet nu är att jag vill inte att du ska stå ensam i den här situationen. Mm. Jag vill dela den med dig. Ja, det är liksom det är främmande språk för mig, det du säger. Mm. Egyptiska. Och han säger så? Ja. Okej. Vad du? Ja. Och någon annan som vill komma och ge vad ni upplever till Gunnar? Du var på väg, Helena. Jag måste säga att jag känner mig så hopplös. Det är så hopplöst. Det finns inga utvägar. Men du är en av utvägarna. Ditt bidrag, precis som när Carl gick in. För det hände både då och det finns kvar i Gunnar nu. Så därför är era reaktioner väldigt viktiga. Annars är Gunnar kvar i samma ensamhet. Förstår ni? Bara berätta för honom det. Bara precis. För jag har ingen tips. Nej. Bara berätta det är för dig när du ser honom. Så du känner det? Ja. Gå fram till honom. Berätta hur du känner det. Känns jag så, om jag tycker om det är samma för dig, men liksom det känns så hopplöst att det finns inte att ta vägen. Då man inte bra på sen när det är utkickat här och det går inte att bryta spelningen, för det skulle kunna vara ett väg att du, liksom som du sa till din mamma, jag slutar med det här, jag mår inte bra av det. Men det går inte, för det sitter massa folk att titta på och du måste vara kanske lojal mot dina kamrater också. Så det är som att hänga sig, känner mycket obehaglig känsla. Mm. När jag satt utanför iväg innan så kunde jag inte fatta det, för att jag kanske föreställde att det skulle vara roligt att stå på en scen och så, va? Men sen, ja, det känns som lite korsfäst eller hängd eller vad jobbigt. Mm. Just att det är väldigt svårt att gå därifrån, du har ansvar faktiskt för att spelningen ska gå bra för bandet och för att underhålla en massa folk som har verkligen kommit och ska titta på er. Så du kan inte säga nej till den situationen, det är så låst. Och det du ger, Helena, genom att berätta det, att du bekräftar ju Gunnar att det är så här. Det är viktigt. Mm. För dig skulle det ha varit så här att vara där? Ja, för mig skulle det kännas, eller... Mm. Ja, att man kvävs och svettas och... vad ska jag ta vägen och ångest och... när ska det här... lindade det slutar på något sätt. Mm. Är du redo att höra, Helena? Jo, det är ju precis vad det är, alltså. Mm. Det är ju så. Svårt att andas. Så, ja, varmt. Kvävs nästan. Mm.
Ja. Hur är det att få bekräftelse på din upplevelse? Jo, det känns bra. Det sätter bra. Mm. För det är en annan form av bekräftelse, Gunnar. Ja, då, när du var liten, då hade du inte så många val. Då var du tvungen att svika dig själv. Men nu när du har större möjligheter att välja. Vad skulle det innebära att inte svika dig själv? Alltså om det var då? Ja, då. På det sättet jag hade då att inte svika mig själv. Va? Det var att begå självmord. Mm. Att liksom försvinna ifrån dem. Det var din enda utväg? Mm. Ja. Och att du satt i dödens väntrum. Mm. Och det var precis vad jag gjorde alltså. Började så att säga från och med den dagen jag bestämde mig för att inte bo självmord alltså. Ja, det var ett beslut som jag tog 1983 tror jag. Det var att jag jobbade med självmord. Jag begick ett självmord i min terapi, min psykodrama. Så att jag tog livet av mig där. Mm. Du genomlevde dina fantasier. Mm. Och vad hittade du? Jag kom på att det var faktiskt inte det jag ville göra, utan jag ville leva. Så att jag kände liksom att det är inte här jag vill. Då. Jag vill inte det. Nej. Utan jag vill att leva. Vill du gå åt andra hållet? Ja. Inte halvdö heller, utan hel leva. Precis. Så när du hade gått hela vägen ut på och tittat på dörren, då kunde du bestämma dig för att leva. Ja. Men på dina villkor. Mm. Och det är en tacksamhet som jag känner för dem som var med då. Mm. Eller idag. Alltså. Förstår jag. Verkligen. Ja, det känns som att jag faktiskt har en person att tacka för mitt liv alltså. Mm. Det du hittade var ju din egen fria handling. Din vilja. Ja, det var i alla fall en fantastisk upplevelse. Att ta steget ur kistan alltså, och gå upp. Jo, det här att jobba med döden tycker jag är ett väldigt bra sätt att jobba med livet på. Därför att det dels är väldigt påtagligt. Döden är väldigt påtaglig och det är någonting som vi alla ska genomgå. Och den här övningen som vi då gjorde när vi låg och skrev breven då på vår dödsbädd,
ger ju mig då en känsla av hur viktigt det är så att säga att tala om för mina anhöriga då vad jag känner och vad jag tycker och att jag älskar dem, att de är viktiga för mig och så vidare. Och det där är någonting så att säga som annars är lätt att glömma bort, va, i dagliga livet. Va. Och du skrev till någon som inte har tagit vara på sitt liv? Ja, just det. Och jag skrev också i brevet att den här personen är väldigt viktig för mig och att jag älskar honom väldigt mycket. Va. Sen har jag då jobbat med mitt självmord för rätt länge sedan, för väldigt länge sedan snarare. Och då valde jag ju verkligen livet, va. Jag kände ju då så att säga att det var inte det jag ville göra, utan jag ville ju leva. Och det valet, det har ju så att säga tagit med mig också resten av livet, eller från med då så att säga, mer eller mindre dagligdags, så har jag känt att jag har ju faktiskt valt livet, va. Och det här med att säga vad jag tycker och tänker till mina anhöriga, det är ju också någonting som jag nästan har med mig mer eller mindre varje dag. Att säga till min familj, till min hustru, va. Att jag älskar henne och så vidare. Det är något som är viktigt att man gör, va? Därför det är lätt att glömma bort det. Om man inte jobbar med döden. För döden måste finnas här som påminnelse på något sätt. För att man ska kunna känna att man lever. Den nya guidade fantasin, den var... Det var en mycket kraftig upplevelse för mig. Den hade både glädliga, positiva aspekter och mera jobbiga. Det är två saker som jag måste jobba med, tycker jag. För det första så fann jag ut av att jag har en grundinställning var jag ser jag faktiskt hela universum som ett ganska ovänligt sted. Alltså. Mm. Även om jag är helt övertygad om det både före och efter. Alltså, det är ganska hårda villkor. Alltså, jag upptäckte sitter någonstans inom mig, alltså, som min uppfattning det är. Alltså. Det överraskade mig. Jag blev förvånad. Liksom, jag har en tro på att Gud är kärlek, men det var inte det som kom fram i upplösningen igår. Alltså. Mm. Utan det var alltså disciplin och hårdhet och karma. Och det är jobb att leva, alltså, verkligen. Alltså. Mm. Ja, den här negativa synsättet på hela livet. Det var ett som jag vet inte hur man kan jobba med det. Alltså, men... Och sen en annan sak. Att när jag skulle till att dö rent faktiskt. Och vi skulle till att ha våra anhöriga tätt på oss, ihop med oss. Så, det var bara, alltså, jag skrek bara, nej, jag vill vara ensam. Så tänkte jag, nej, det hade ju inte rätt till. Så jag bjöd in min mor och Lisa och mina barn. Och det kom så fruktansvärt kraftigt. Alltså. Det låg jag var nästan död. Och så började jag ta ansvar för deras mående. Ja. Mm. Jag är inte glad av det. Det är okej, liksom. Och det går nog. Kan man inte gå på att dö i frid? Alltså. Ska jag till det sista fortsätta med det här att leva upp till andras förväntningar, alltså. Det kom mycket kraftigt. Jag föreslår att vi tittar lite grann på det här, hur det har startat en gång för dig, med krav. Mm. Det här att det är så starkt för dig. Mm. Det var mycket detta. Jag hade faktiskt ansvaret för min mors mående. Ja. Mm. Det var hur jag betedde mig, ja. Som gjorde hur hon mådde. Ja. Mm. Och det var så mycket med åsagda regler. Alltså. Mm. Det blev alltid sagt. Alltså, det var, jag skulle tyta kroppsspråk och tyta tystnad. Liksom. Mm. Vad
vill du just nu med din uppmärksamhet? Att det är första gången jag kunde känna sorg. Mm. Och att jag inte riktigt vet om jag kommer att klara av för alltså den här den här övningen. Mm. Det är inte så mycket att klara av. Nej. Som jag ser det, som att ge dig en chans att bevittna hur lille Karl här är. För när du blir ledsen just nu, Karl, så upplever jag att du också att det är något nytt. Att du, den tid jag har känt dig, så är det första gången jag riktigt ser dig kunna sörja hur lille Karl hade det. Ja, det vet jag. Tror det första gången. Ja. Du kan känna en ömhet för hur han hade det. Då är du liksom redan på väg att hitta lojaliteten med dig. Ja, jag vill inte göra försöket i alla fall. Ja. Har du någon inre bild av lille Karl i den åldern, 7 år gammal? Ja. Det. Hur ser han ut ungefär? Jag var ganska klen. Jag hade, hette det plus. Helt kort hår som stod rakt upp. Jag var mycket livlig. Jag var mycket fin till gymnastik och springa. Mycket snabb. Ja, jag har en bild av mycket en sorgsen pojke. En sorgsen pojke? Ja. Det har jag. Som bar sin sorg själv? Ja. Mm. Eller sorgsen, mera... Kanske mera panikartat. Mm. Mera panikartat. Mycket mera än sorg. Vart gick du när du väntade? Vilket? Vart gick du när du var ensam? Jag gick in på mitt rum. Jag gick ner till stranden. Jag gick... ja, långt ut i naturen. Ensam. Mest ner till stranden. Så stranden var viktig för dig? Ja, det var den, ja. Mycket. Vi bodde ganska nära stranden och jag var där varje dag. Oftast i ett par timmar. Det var varje enda dag. Vi kunde springa på klipparna där. Och det var ingen som kunde springa så bra där som jag. Nej. Du var liksom ett med stranden där. Jag skulle vilja be dig, Karl, att du... Om du blundar eller tittar, vilket känns bra för dig, men att du ser den här stranden framför dig. Som är din strand. Om du vill, tala till den och berätta för den vad den har betytt för dig. Ja, det var mitt plats, min plats. Det var jag framför någon annan som hade rätt till dig och som utnyttjade dig och... Tyckte om dig och kände dig. Jag kände varje enda sten på den stranden.
kände den från Adelsötan. Då blev mitt friplats, min frihet. Då blev min läkare faktiskt. Din läkare? Då blev mitt kungarik. Det var så nära naturen. Jag mådde alltid bra när jag var där. När jag var hos dig, jag mådde alltid bra. Så berätta vad du får där. Säg det till stranden. Du stranden, du ger mig någonting som jag inte får annars. Ja. Du stranden, du ger mig en lugnhet och en säkerhet och ett självförtroende och ett en vetskap om min hur bra jag är. Du ger mig ett friplats mitt som jag inte får någon annanstans. Du ger mig en maktkänsla också. Kontrollkänsla. En enhetskänsla med naturen och universum, allting. Jag kände mig hemma där. Jag kände mig hemma hos dig. Trygg och långt säker. Inga krav. Nej, säg det igen. Inga krav på mig. Inga förväntningar. Du tog emot mig precis som jag var. Du bara var det. Du tog emot mig precis som jag var. Jag var alltid välkommen. Alltid. Inte ett enda måste och skall eller skall inte. Du bara var det. Du bara fanns. Och det var det du längtade efter så mycket. Jag hade otroligt stort behov för dig. Jag tror inte jag skulle ha överlevt det sent jag hade dig. Jag kommer hit för att slippa alla de som mobbar mig och som gör mig illa och jag behöver inte gå runt och vara rädd för att någon ska angripa mig. Här är jag, den som hittar bäst och känner bäst. Jag kan undfly var och en som skulle komma efter mig. Det vet de kommer aldrig hit. Här kan jag få frid. Det var en strand med stora klippor som bildade en massa hålor. Jag kände varje enda hål. Jag kunde gömma mig så lätt som helst. Hvis jeg ville gjemme meg, så var det ingen som kunne finne meg, hitta meg det. Og jeg hadde mine hål, og det hadde jeg. Du ville gjemme deg for dem som mobba deg? Mhm. Var det noe mer du ville gjemme deg for? Ja. Det var det. Jag orkade inte med att vara hemma. Jag orkade inte med att vara hemma när mor var i dåligt humör. Det var hotaket. Jag ville mycket hellre vara på stranden än jag ville vara hemma hos mor.
försvann. Den blev som en annan mamma till det. Ja. Ja, det kan man säga. Stämmer det? Ja. Det tycker jag man kan säga. Ungefär om du kunde komma i. Mm. Där du hade frihet och en plats för det. Mm. Jag slapp för att kolla efter vilket humör mor var i och... Pappas krav på mig. Jag skulle vilja stilla och... Jag skulle göra mina läxor perfekt. Speciellt att jag alltid skulle vara så tyst. Det slapp jag ifrån. Mm. Så du använde rösten en del där på stranden också? Gjorde du det? Visste du det? Ja, det gjorde jag. Hur gjorde du då? I sjöng. Både när jag var ensam. Jag hade också en bästa kompis som ofta var med mig. Vi sjöng ofta ihop, det kom jag ihåg. Jag sjöng ofta, ja. Vad sjöng ni för någonting? Allt möjligt, alltså. David Crockett och... Mm. Sådana populära låter och mm. barnsanger. David Crockett kan jag komma ihåg. Hur är den? Nej, du får mig inte sjunga. Men du minns det? Ja, det minns jag. Också när det var storm så kunde jag skrika mot vintern och stormen. Hur känns det? Jag kunde använda mina krafter. Jag kunde mäta mig med naturen. Mm. Jag fick ja, den här enhetskänslan. Jag och naturen var ett. Mm. Den var kraftig. Det var också något av det som kom igen i den här övningen igår. De största glädjerna jag har haft i livet. Mm. Det har just varit alltså, helt magnifika naturupplevelser. Mm. Som jag har haft många av. Mm. Speciellt ute på havet. Och också på Grönland. Jag vet mycket. De här kolossala panoramerna och ensamheten där. Kan du liksom känna det i dig och vara det här magnifika upplevelsen? Eller vara det här mäktiga havet? Jag tänkte kunna byta plats kanske och vara stranden. Ja. Mm. Jag är stranden dit Karl kommer varje dag. Berätta om dig, hur du är. Vad du består av. Jag består av stora basaltblockar. Jag har massor av hålor. Jag är mycket lång. Många kilometer lång. På sätt och vis är jag ett med havet. Jag är det vår hav och land möts. Jag är mycket stor, jag är mycket stark. Jag vilar i mig själv. Behöver inte någon bekräftelse utifrån. Jag är som jag är. Ingen behöver ifrågasätta mig eller bekräfta mig. Jag är som jag är ändå. Det spelar ingen roll för mig. Hur känns det att vara den stranden? Lite ensamt. Mm. Ensamt. Då kommer en liten pojke dit. Mm. Ibland två. Han heter Karl. Ja.
Han känner mig, han uppskattar mig. Han använder mig. Han känner mig bättre än någon annan. Du är mycket välkommen hit. Utnyttja hela mig. Ta mig som jag är. Och jag tar dig som du är. Vi har inga krav på varandra. Vi är som vi är och vi trivs jättefint ihop. Var det inte svårt, Carl, att vara stranden? Jag är stranden, sa du. Nej, det kändes inte så. Men däremot var det svårt efteråt att jag skulle byta över till den andra stolen och vara mig själv igen. Att kunna identifiera mig att det faktiskt var jag som var stranden också. Att stranden finns inom mig. Ja. Det var lite svårt. Alla de upplevelserna, de finns ju inom mig. Ja. Alla de fina upplevelserna jag hade där. Den friplatsen och där kunde jag vara totalt mig själv. Helt fri. Ja. Allt det finns inom mig. Ja. Och det är en källa jag kan söka tillbaka till. Det var lite svårt. Det tog några minuter innan jag kunde överhuvudtaget se att det fanns någon sammanhang. Va? Men medan jag satt i stolen och skulle prata vad stranden stod för, det gick ganska lätt. Det kom helt spontant. Så den strand då som du har inom dig, vad är det, Carl? Ja, det är för mig, som jag ser det idag, det är en... Det är det inom mig var jag kan söka min egen bekräftelse, alltså. Var jag kan bekräfta mig själv från en källa inom mig. Vi inte behöver att vara så beroende av bekräftelse utifrån. Vad andra tycker om. Ja, precis. Jag har en källa jag kan med massor av fina minner och var jag verkligen har varit fri och känt kraften och jag har känt hela mig, ja, och det var helt okej, alltså. Jag var helt okej, ja. Och det är en känsla jag kan få tag i igen. Och mitt beroende av att få den bekräftelsen någon annanstans från blir mycket mindre, ja. Du behöver inte fråga andra människor, vad tycker du om mig? Du kan fråga dig själv. Ja, något så där, ja. Vad tycker du om dig själv? Ja. Jag tycker ganska bra om mig själv. Det gör jag. Det gör jag. Och har det förändrats sen du började med den här kursen? I alla fall känslan av att jag är på rätt väg är mycket starkare. Det vet jag att jag är. Och jag vet också att jag har en bit att gå. Alltså. Absolut. Troligen kommer jag gå hela livet. Det hoppas jag. Ja. Alltså, jag ser inte en sådan kurs som den är här som något magiska som ska totalt förvandla alla mina känslor från alltså, så här. Så är det inte, ja, men en bit på vägen dit, det är det, ja. Och just känslan att vara på rätt väg, den är fin. Det känns bättre att se andra kom tättare på, inte satt där ute och tittade på mig. Det känns mycket bättre. Det känns också fint och blont. Mm. Lite svårt att ögonkontakt just. Känn efter hur det är. Bara vara, bara ta emot. Bara låta värmen gå in i det. Som om det var den här lilla dynungen. En del av det.
Jag kan lita på att det är reella avsikter. Mm. Det känns fint. Eller jag känner att jag litar på henne. Mm. Så är då det här stora äventyret att visa gruppterapi i tv över för oss som har gjort det. Det är många som har frågat hur har det varit möjligt. Och då vill jag bara i korthet berätta att jag träffade den här gruppen en lördag för ett år sedan. Och i 8 timmar diskuterade vi om det var möjligt att gå ut med terapi i televisionen. Och vi kom fram till att det skulle vara möjligt och vi vågar. Sen möttes vi 4 gånger 4 dagar under 8 månader. Och vi som tillhörde teamet, filmteamet, vi var med i 3 dagar. Och den sista dagen, den fick gruppen ha för sig själv. Sen så klippte Bosse Sand, som har varit både fotograf och redigerare, och jag ihop materialet och visade upp det för gruppen en helg som vi tillbringade tillsammans allihopa. Och vi visade programmen och alla sa, det här är okej. Det här vågar vi visa. Och det är självklart så att det har byggts upp en trygghet och en tillit mellan oss som har gjort det här stora projektet. Och nu har vi sett det sista programmet. Känns det? Någon som har någon kommentar till just det här programmet? Svettigt. Svettigt. Ja, svettigt. Mm. Jag blev väldigt berörd av det här. Vi har ju sett det förut och ändå har jag då åtminstone glömt bort mycket av vad det rörde sig om. Mm. Det här med Gunnar som har gått igenom döden, det kommer jag att tänka på att för att kunna leva så måste man varit nära döden. Det tycker jag är en sanning som i mitt fall så var det min pappa som hjälpte mig att inte bli rädd för döden. Mm. För jag var med när han dog. Mm. Det var en väldigt stark upplevelse. Så jag behövde inte göra det själv som Gunnar. Utan pappa hjälpte mig med det jobbet. Alltså. Och det kom upp nu när jag såg det här. Ja, för jag hade för lite svårt när ni gjorde det. För jag skulle hålla mig utanför. Och jag visste inte riktigt var är jag och var står jag. Jag känner att jag har inte bearbetat döden i mitt liv. Mm. Carl, du är med så mycket där på sista programmet också. Hur är det för dig nu? Ja, det känns bra. Mm. Bortsett från... jag tycker det är lite otrevligt att gå ut i etern när jag säger de sakerna om imorgon. Mm. Jag tycker inte jag fick chans, eller i alla fall kommer det inte med att jag också uppskattar otroligt mycket allt och att de gör det för mig. Ja? Mm. Det är lite anklagande, ja. Och det är inte alls meningen. Det känns viktigt för mig att säga det. Och jag vet att du har haft en kontakt med din mamma nu efter programmen har gått ut i luften. Ja. Som du upplever? Positivt. Ja. Lite känslig, men positivt. Ja. Absolut. Men sen känns det oerhört bra. Och jag kan säga att det är några månader sedan vi gjorde detta. Mm. Just den här övningen med stranden och hitta en källa till egen bekräftelse, att det sitter det fortfarande och utvikas. Och också det här som vi var inne på, att kontakten med Michelle som liten, den har vuxit ganska mycket. Och det återspeglar sig i mitt förhållande till mina barn. Att jag kan ta dem på en mer intim, mer spontan sätt. Det känns fint. Ja, då kommer jag osökt in på det här
Vad har det betytt för er att vara med i den här gruppterapin? Hur har ni förändrat ert vardagliga liv med det som ni har lärt er nu i den här gruppterapin? Ja, det som känns för mig det viktiga i det här är att ju mer jag förstår om mig själv och de här beteendena då som man tidigare inte har förstått, när gamla mönster, om vi kallar det för det, någonting som kommer igen i alla situationer, någonting man gör jämt och ständigt. Men när jag förstår det hos mig själv, vad det beror på, så förstår jag det också hos andra. Och jag förstår varför jag väljer vissa typer av människor i relationer då. Varför dras jag till vissa typer av män och kvinnor och, som jag får bättre kontakt med? Och varför är det vissa som jag får sämre kontakt med? Vad är det jag reagerar negativt på hos vissa människor? Det kan jag se nu. Det är väldigt viktigt i just samspelet ute med människor. Varför är det som det är? Jag vet likadant för mig. Det är, i och med att jag förstår mig själv bättre och kommer känna mig själv bättre, så har jag mycket större empati, heter det, ja. Förståelse för andra, hur de reagerar. Och jag tycker jag har blivit mer tolerant. Jag har fått en viss tyngd i mig själv att jag är där jag är. Och jag kanske vill förändra vissa saker och kan. Och vissa kan jag inte, eller låter jag bli. Och jag kan känna en trygghet i det. Tidigare jag kunde få väldigt mycket det här ångesten av att jag skulle vilja göra det och jag skulle vilja göra det också. Jag skulle vilja vara sån och jag klarar inte det och hur ska det gå? Liksom, jag tänkte mycket på det sättet. Ni känner en trygghet att jag är där jag är och det är bra. Liksom, det känns väldigt gott. Fint. Man blir ganska kräsen när man... Du blir, vad sa du nu? Kräsen. Kräsen, ja. Jag menar, den här terapin då, när man står och tittar i mitten och tittar runt om, så blir ju världen ganska platt runt om. Och vi har ju verkligen fått se på oss själva från alla vinklar och vrår. Och andra har fått titta på oss också. Och det är ju faktiskt så att världen är ju full av platta människor. Allt för många. det är ju som sagt, det finns allt för många ruteknäktar och klöverfyror i leken. Men jag kanske också. Nej, men skämt åsido. Ja, du brålade jag så högt när jag skrattade, men jag tänkte på det idag, för att på vilket sätt, när är du platt? Ja, jag är säkert väldigt platt och har varit det säkert många gånger, precis som alla andra människor är. Men det tråkiga är ju liksom att samhället växer till någon sorts institution som skapar platta människor. Vi har inte tid för att vara människor då. Du längtar efter din rockidol som du var i andra programmet. Jag längtar efter rockidolen, men jag ger mig skjutsingen på att en kossa i ladugården får 10 gånger bättre omvårdnad på dens arbetsplats än vad vi får på våra egna. Det tror jag. Och det är synd. Det är hemskt synd. Men jag vill också säga då, i avslutning till det här sista programmet vi har tittat på, att trots att det behandlar allvarliga och tråkiga minnen, vilken livskraft det finns i den då. Vilken förtröstande sådana här program är. När man ser på människorna. Och det är något väldigt positivt. Men som sagt, man blir kräsen. Bort med spelkorten. Vad har du nu lärt dig på att vara med i de här programmen som är alldeles personligt för dig? Ja, jag har lärt mig att jag borde ställa mer krav på tillvaron. Ja, precis. Gör det då. Det är ett gott råd av Elsa. Ja, det är lätt att säga, men svårt att göra. Men bara att man är kräsen är ju en bit på väg. Man har förväntningar om att förändra. Att vilja vara med och förändra. Har det betytt mycket för er? Känns det som att det är mycket ni har kunnat förändra i era liv tack vare att ni har varit med i den här scenen och att den har gått i tv? För det blir ytterligare effekt när man gör någonting som vi har gjort. Vad säger du, Elsa? Jag är helt förbluffad över vilken genomslagskraft TV har. Alltså. Jag har fått väldigt mycket
spontana, positiva yttringar. Mm. Och det har känts jättefint. Jag tycker jag har vuxit lite så här. Mm. Fast jag är lång ändå. Men jag har ändå vuxit. Jag känner en självkänsla som är ny för mig. Eller ja, som, är, mm. som får komma fram. Och sen har de ju sagt att jag är modig. Och det förstår jag ju inte. För jag tycker inte att det här är modigt gjort. Men det får ju stå för dem. De tycker ju att det kanske är svårt. Men... Nej, men jag tycker till exempel att du och alla andra i gruppen är oerhört modiga. För mig är mod nämligen att ge sig ut i någonting som jag vet är väldigt farligt. Och det kände jag inte när jag gjorde det. Därför kan jag inte få det ordet. Men okej, det är bra att jag har gjort det. Det kan jag gå med på. Sen har det fått mig, när jag sett hela serien så här... Mm. Så har jag känt att det har varit väldigt nyttigt att se sig själv utifrån. Väldigt nyttigt. För det jag gör, upptäcker saker och ting hos mig själv som jag gör, som jag inte lägger märke till när det är inne till mig. Men när jag ser det utifrån så kan jag se att det där är hon. Och hon, det är jag. Va? Så jag kommer inte undan då. För annars när det är någonting som någon gör så kan jag säga, ja det där är han eller det där är hon, det behöver inte jag göra. Men det där är hon och den hon är jag. Va? Det blir en alldeles speciell känsla. Mm. Men alltså, då, vad är det viktigaste som du har sett här då? Vad är det viktigaste som du har sett när du har varit med i det här programmet? Ja, det viktigaste jag har sett, som jag har i sammanfattningsvis, är att det är något kolossalt trauma för mig. Att inte bli litad på, att inte bli trodd på mitt ord. Och det kom ju fram i det här mitt jobb med min pappa. Mm. Men jag förstår ju också att det där är ingenting som jag upplevde för första gången vid 18 års ålder. Utan att för mig är det att kliva ner lager för lager och komma fram till vad, och kunna jobba med mig fram till. Att göra mig av med det. Va? Mm. Nu har jag gjort mig av med min ilska på pappa. Som jag inte kunde uttrycka när jag var 18 år. Va? För det var fullkomligt otillåtet. Mm. Men det har ju gjort mitt förhållande till min pappa. Som är alltså är död nu. Mm. Till någonting alldeles nytt. Va? Mm. Och då, när du börjar prata om det här så då vill jag faktiskt gå över till dig idag. Ja. För att det är så många. I det första programmet så tog du upp en scen från det att du var 3 år. Och det var att du inte fick vara med på din morfars begravning. Och det är så många som har känt på olika sätt inför detta. Och då undrar jag, hur kan en sån scen, för det har många frågat mig, vara så betydelsefull för dig? Vad ser du själv i det? Ja, jag ser ju... Vid det här tillfället så gick vi ju, backade vi ju tillbaka i våra liv. Mm. Och naturligtvis en sån här händelse är ju stark för ett litet barn. Kanske det inte var 3 år, det kanske var 5 eller 6 i alla fall. Och det framstår ju naturligtvis då på historiens väg bakåt som något ganska kraftigt minne. Jag menar, folk var ju ledsna runt omkring, mamma och pappa och mina systrar var ju ledsna. Alla var ledsna och jag fick inte riktigt vara med och vara ledsen på det sättet. Men det ligger ju mer i det här pålagrat under ett långt förlopp i år. Och det är ju naturligtvis innerst inne kanske uttryck för separationsångest. Som då fastnar vid den här barndomshändelsen. Så du ser att du har separationsångest när det gäller många saker i ditt liv? Jag är nog ganska skraj för att bli lämnad ensam. Jag kommer att sitta. Och det är ju så att det har vi nästan allihopa lite grann det här, eller mycket av detta, att bli övergivna. Mm. Det är ju det stora ämnet i många, men för många av oss är ju övergivenheten. Mm. Var någon annan som har någonting som ni känner från någon av programmen som dyker upp för er som minne nu när vi pratar om dagscen? Ja,
det här med frågan om varför en händelse kan vara så betydelsefull. När jag jobbade med det här med mobbningarna, jag kunde ha tagit hur många scener som helst, hur många bilder som helst. Ja. Det var väl många. Och det är det samma tema fortfarande som jag har svårt med. Ja. Varför just den bilden från den situationen blir den som är kraftigast, det vet jag inte. Men just som Dag säger, det finns många andra liknande. Och när jag jobbar med den ena situationen så jobbar jag faktiskt med alla. Att jag ändrar mitt sätt att agera när jag råkar ut för konflikter och när jag känner mig trakasserad och sådant. För Carl, jag vet att du sa också då när vi jobbade med det, så sa du att du hade upplevt mobbing även i vuxen ålder, så du kunde se ett mönster i ditt liv. Ja. Jag tror jag sa att jag kände mig fortfarande, jag blev ofta paralyserad i liknande situationer. Mm. Jag tror inte jag kan säga mobbning direkt, men jag har ofta känt mig sådant. Så när jag tänkte efter då, så var det mer mina egna fantasier än verklighet ofta. Mm. Jag vill gärna säga som, jag tror det var Barbro som sa i första programmet att jag tycker jag har jobbat i alla de situationer jag har arbetat med i terapi fortfarande. Ja. Jag har mycket att göra, jag kommer en bit på vägen. Ja. Mm. Det som har hänt är att jag är mindre laddat. Men det består fortfarande. Det är samma saker som är lite hårda för jobbiga för mig. Ja. Men mindre laddat ändå. Och vill jag säga för mig i övergångsskedet också mer laddat till land. I ett visst övergångsskede. Ja. Det för de sista månaderna, jag har tagit itu med dessa saker på ett annat sätt. Jag har agerat annorlunda. Och det är alltså. Det är inte bara väldigt roligt. Så folk i din omgivning, de bara blir lite förvånade över hur du bär åt nu då? Ja, faktiskt. Faktiskt. Och inte enbart roligt alltså. Det är lite. För då kanske jag ska säga också för de som tittar på det här programmet att Carl gjorde en mobbningsscen i program 2 som var väldigt stark för oss alla. Jag höll i mikrofonen och benen vek sig på mig när du arbetade. Plötsligt satt jag på golvet. Och den scenen menar du att det som hände där, genom att du har fått genomleva den scenen så kan du alltså påverka saker i ditt nuvarande liv. Ja, absolut. Och det vill jag säga, jag har stannat liksom fastnat i att känna mig trakasserad, inte respekterad så länge. Ja. Så nu när jag börjar ta i tomhet så vill jag säga att jag har tendens att överreagera lite. Ja. Det är det jag menar med övergångsskede. Ja, du överreagerar nu när du känner att du får motstånd. Ja, precis. Jag tror jag ska hitta en ny balans. Ja. Och i det övergångsskede kan det hända att andra tycker jag är inte så rolig att vi ihop med det. Det har faktiskt hänt. Så det finns problem med det här att gå i terapi? Det vill jag säga. Mm. Men det är det värsta ändå. Alltså. Mm. Det vill jag absolut säga. Det har varit en del jobbiga saker som har trängt sig på. Och att först när jag gick igenom dem så fick jag kontakt med glädje. Jag tror det är på det sättet. Jag kan då gå över på dig då, för att jag vet att du. Jag ringde ju till er allihopa och dagen efter frågade hur har det varit att gå ut i tv. Och då vet jag att du sa att du hade fått 50 telefonsamtal från människor. Och du arbetar i en väldigt mansdominerad miljö. Ja. Jo, det är klart. Apan är igenkänd av många. Mm. Men det är faktiskt väldigt många som har tydligen sett programmet och helt oprovocerat tar upp det som första del av samtal som jag då har när jag jobbar normalt. Kontakter. Och det gäller, jag har blivit stoppad många, många gånger på gatan och folk som vill tacka för programmet. Och det är klart, de säger bara positiva saker i och för sig. Det finns säkert de som tycker illa vara också på. De säger inte. Nej, de kanske inte kommer till tals på samma sätt. Men förvånansvärt så har till mig så har de flesta reaktionerna kommit från män. Jaha. Och det tycker jag är, det känns bra. Mm. De flesta har fått dem inte till svårt att kramas i telefonen, men åtminstone en liten andlig kram i telefon. Ja. För att de har engagerat sig. Mm. Och du Dag, det är en del som har provocerat det. Unga killar 20 som har provocerat av den där kramen som du och Carl utväxlar. Och det förvånade mig väldigt faktiskt. Synd om det. Ja. De borde lära sig. Ja, de borde lära sig. Mm.
Jag skulle bara vilja ha något enstaka ord från var och en av er nu. Vad det har betytt för er att vara med i terapin, att vara i TV. Vi säger ju tack och adjö till varann nu. Elsa, du börjar. Vad säger du? Hur har det varit? Vad sitter du med nu, här och nu? Just här och just nu känner jag att gudskelov blir aldrig riktigt färdig. Och att det jag har lärt mig är att för att kunna ha förståelse och empati för andra människor så måste jag kunna ha förståelse och acceptans av mig själv. Och det vill jag gå vidare med. Och jag vill gräva mera. Dag? Missa inte chansen. Ta vara på och lär er känna er själva. Det är aldrig för sent. Annette? Ja, det är jättespännande. Det är verkligen att göra en resa i sitt innersta. Att vara med om en sån här sak. Och det skulle jag verkligen vilja unna alla. Gunnar? Ja, jag sitter ju med just nu då att jag känner mig mycket mer levande, va? Faktiskt på alla sätt och vis. Och det är liksom den stora behållningen för mig då. Känner mig betydligt mer levande. Gun? Ja, det har öppnats dörrar och jag kan se berg. Det är härligt att klättra upp på bergen för det är då man ser på andra sidan. Och det har verkligen blivit en öppning i livet så att säga. Vidare vyer, ja. Glädje och Carl? Ja, jag vill säga att jag är glad och nöjd för den terapien. Som en bit på veken. Jag har fortfarande en del att gå som jag vill gå, som jag tycker är intressant. Det är terapien. Och sen, jag känner mig både glad och stolt över att ha varit med i TV-programmet. Därför jag kom själv i kontakt med gestalt just genom ett engelskt TV-program. Och det är ett budskap jag gärna vill förmedla till andra. Helena. Och jag tycker, alltså, just nu känner jag mig väldigt stolt att vara med den här gruppen i TV. Och förvånansvärt, jag var ju den som är med minst i bild. Och det beror på min rädsla att synas för TV och vad det är att få för reaktioner. Men jag fick se det när det kom programmet och fick både väldigt positiva och mindre positiva bemötande. Så förstod jag en sak, just det här av att visa sig framför andra. För det här är en väldigt okonventionell sak. Mm. Att visa sig så naken inför en hel TV-publik. Och jag har gillat väldigt mycket okonventionella saker i livet. Och det stannade, jag vågade inte mer. Men jag lärde mig just det här att våga visa sig så. Man visar sig i alla fall när man inte gör det, va? Då visar man bara sina barriärer eller sina murar. Är det bättre det? Ja, det så du vet. Det är den frågeställningen. För alla, som att det är så många säger att det här är för mycket och det är att verkligen vara naken eller att utlämna sig för mycket eller att vara gränslös till och med. Mm. Men jag ställer den frågeställningen. Är det bättre att visa sina murar än det här? Mm. Det lärde jag mig. Ja. Det ska du. Tack. Ja, nej, för det var ju så att du vill inte vara med så mycket och det respekterade jag. Ja. Och därför känns det så härligt att höra det du säger. Och jag tackar dig för att du respekterade mig, va? Ja. Och så lärde jag mig precis av det. Det här. Nästa program. Ja. Då ska du vara med i bild. Då skulle jag kunna stå för det. Ja. Liksom. Ja. Ja, men vi. Ja, då får jag säga tack och adjö till publiken, till alla er som har tittat på det här. Och givetvis har jag lärt mig oerhört mycket. Och jag känner att jag har fått vara med om verkligen ett stort, stort äventyr. Tack ska ni ha. Tack ska ni ha.